Ja, sköna söndag kommer tillbaka med nya vackra kläder från modevisningarna i Paris, i lilla modejournalen med Ingrid Skrivelius. Och här hemma, varför inte hattar på modet igen? Inte så dumt kanske. Ja, det här är bara en försmak av vad som ska komma. Välkomna tillbaka den 25 oktober. 9:30 till 11:00 sänder vi. Ni kommer nog att känna igen er, även om vi har gjort vissa förändringar som har med programtiden att göra. Och lite annat nytt också som vi bara kände för, men allt ska vi ju inte avslöja i förväg. Men ett kan jag lova, ni kommer att få möta spännande, färgstarka människor som till exempel Ulla Wachtmeister, ambassadörsfru i USA. Vi ska återigen titta in på några svenska slott. Här ser vi Jordberga. Vi ska möta konstnärer som Ulrika Hydman Wallin, som är galen i ormar. Vi ska laga mat hos mästerkocken Tore Wretman i hans nya hemland Frankrike. Och det där med sex och samlevnad, ja visst. Eviga frågor om hur vi har det med våra relationer. Det ska vi också prata om i Sköna söndag. Som alltså har säsongspremiär nu på söndag 9:30.